ringde upp 01. Hej du Fifi, vad är det här? Jag diggar din stil, kan du komma nära? Din rekyl har gjort mig höjda, det luktar gott när jag servar. Hej, håller du 100 vid Geta? Känner du Glock och CZ? Känner du kod 1911? Känner du TT och Bersa? Fett unga drag, inga spel. Opererar i fucking dragspel. Charta span, fler problem ända till piano 43. Gillera start klar utanför förrådena. Eller med slag i en fucking E-klass. Här är Gustav, måste vara på min vakt. De har gått på min mast. Hämta ny last, det finns ingen rast. Till det fel, du får stå ditt kast. 100 gram och 100 mag. Baby, vi från västra. 100 man, 0 milligram. Baby, känner du känslan? 100 skott med ljudämpan. Mitt i slottna som Tesla. 100 watt på en vecka. Ey, vi för alltid extra. Förlorat många gånger, معليش jag min heder. Jag tatt från YG med sikin till torpeder. Med automatkarbin, jättefingrar till atleter. Med en palestinin, 2 styckare kärs. Jag svär det blir sen. Skämla uddes en franchise. Riskfylld bransch, jag torpeder på standby. Ni kommer och det fast life. Blir jag trampad på tårna då inga horungar pass by.